Dear brothers and sisters, good morning. Kära bröder och systrar, god morgon. This is meant to be the last session together. Det här ska vara sista sammankomsten tillsammans. And we will continue with our inquiry into our relationships. Och vi ska fortsätta med vårt sökande in i olika förhållanden. And look at our relationship with ourselves this morning. Närmare gå in i våra egna förhållanden med oss själva den här morgonen. We have seen that we are part of a great mystery of existence and of life. Vi har sett att vi går in i lever efter ett stort mysterium i existensen och livet. And we said on the first day that we don't know if there is any purpose to our life or all life. Och vi sa första dagen att vi inte vet om det finns något ändamål eller syfte med vårt liv eller våra liv. And that we tend to give a purpose to our own life depending on our thinking. Och att vi har en tendens att ge ett syfte med våra liv på grund av hur vi tänker. We examined our relationship with society. Vi undersöker våra förhållanden till samhället. And we saw that the disorder that we find in society is a projection of the disorder in our consciousness. Vi kommer få se hur oordningen i samhället är en projicering av oordningen hos oss själva. And then we looked at our relationship with our fellow human beings. Och vi såg närmare på våra förhållanden till våra medmänniskor. And we saw that the universal brotherhood of man is not a good concept to believe in. Och vi såg att mänsklighetens universella broderskap inte är något begrepp att tro på. But it is a fact. Men att det är ett faktum. And that the reason we are not able to perceive that fact and live according to it Och på grund av att vi inte kan förnimma detta faktum och leva i enlighet med det. is because our mind is caught up in a lot of illusions. Det beror på att våra sinnen är infångade i en massa illusioner. Which are the creation of our own thinking Som är skapelser av våra egna tankar. and are based on assumptions which we have never really examined carefully. Och som grundar sig på antaganden som inte riktigt har undersökt noga. And therefore we don't know what is true and what is false. Därför vet vi inte heller vad som är sant och vad som är falskt. And we said that this quest to discover for ourselves what is true and what is false Och vi sa att detta sökande för att själva upptäcka vad som är sant och vad som är falskt is the essence of the religious quest. utgör essensen i det religiösa sökandet. Because without that one does not come upon wisdom, För utan det så kan man inte komma till visdom. and without wisdom one doesn't come upon order in consciousness as virtue. Och utan visdom så kan man inte komma fram till en ordning i sinnet som kommer ur dygd. So that, of course, is also the essence of theosophy, because theosophy is the quest for wisdom, or the quest for truth. Detta har då att göra också med
sökandet efter teosofi, eftersom teosofi har att göra med visdom och sökande av sanning. And that is what is enshrined in the motto of the Theosophical Society. Och det är något som har skrivits in i teosofiska samfundets motto. Where it says that truth is higher than any religion. Som innebär att sanning är högre än någon religion. So now the question arises, Och då uppstår nu frågan, how can I learn about myself? hur kan jag lära om mig själv? Who am I? Vem är jag? Am I this body and this brain? Är jag denna kropp och hjärna? Or am I the consciousness which is associated with it? Eller är jag det medvetande som står i samband med kropp och hjärna? Do these belong to me the way my property, my car belongs to me? Tillhör de mig på samma sätt som mitt hus eller min bil tillhör mig? Or am I a trustee in charge of this body and this mind? Eller är jag en förvaltare som har ansvar över detta? So those are some of the questions I would like to go into this morning. Det är några av de frågor som jag vill gå in närmare på den här morgonen. We said the other day that we are the result of our past. Vi sa häromdagen att vi är resultat av det förgångna. That millions of years of biological past has created this body and this brain. Att miljontals år i det förgångna har skapat det förgångna med kroppen och hjärnan. And put all the biological instincts in it. Och lagt in alla biologiska instinkter i det. Which are also part of nature's intelligence. Som också är delar i naturens intelligens. We are born with it. Every child is born with it. Vi är födda med detta. Varje barn föds med det. And that includes the capacity for memory, for thinking, and for imagination. Och det innefattar förmågor till minnen, tankar och föreställningar. And that of course includes the capacity for language. Och det innesluter naturligtvis språkförmågan. But whatever we imagine is not necessarily part of nature. Men vad vi föreställer oss behöver inte vara en del av naturen. And we have this capacity to create something in imagination and then take that to be true. Och vi har förmågan att skapa någonting i vår föreställning och att anta att det är sanning. When it may not be true, in the sense it is creation of our own thinking and our own imagination, it has no existence in nature. Men när det alltså inte behöver vara sant, för att när det bara är skapelser av våra fantasier och föreställningar, då har det inte någon existens i naturen. When we know that it is a fantasy, it doesn't create illusion. När vi vet att det är en fantasi, då skapar det inte någon illusion. But when we mistake it for the real, something true, Men när vi missuppfattar det och uppfattar det som sant eller verkligt, then it constitutes illusion in the mind. då utgör det en illusion i sinnet.
Similarly, the importance I give to various things in my life På liknande sätt är det så med vad den vikt jag ger olika ting i sinnet. is often just an accident of birth Det är ofta bara en tillfällig händelse av födelsen. and I get it as part of my culture, Och jag får detta som en del av min kultur. and unless I examine it and find out whether that is truly the importance in life, Och om jag inte undersöker detta och kommer fram till att det verkligen har att göra med viktiga saker i livet, it also leads to illusion. så leder det också till illusion. And we saw yesterday that these illusions are the cause of disorder in our consciousness. Och vi såg igår att de här illusionerna är också orsakade i våra medvetanden. Because they produce the division, they produce the animosity and hatred, För de skapar åtskillnader mellan oss, fientligheter och hat. they produce the ego process, De åstadkommer jag-processen. and that creates disorder both in my personal life and in society. Och det ger upphov till oordning både i mitt personliga liv och i samhället. So how can one end this causation? Och hur kan man göra slut på de här orsaksbildningarna? Or is it all inevitable? Eller är allt oundvikligt, ofrånkomligt? We said that that which is put together by nature, we cannot eliminate. Vi sa att det som sätts samman av naturen, det kan vi inte eliminera. We can only eliminate or change that which is a product of our own thinking and imagining. Vi kan bara påverka och ta bort sådant som har uppkommit ur vårt eget tänkande och våra egna fantasier. And even that, we need to change only if it creates disorder. Till och med det behöver vi förändra bara om det skapar oordning. Not all conditioning creates disorder. Det är inte så att all betingning, allt som är förutbestämt, skapar oordning. For instance, having grown up in India, my mind is sensitive to Indian music. När jag till exempel har växt upp i Indien så är mitt sinne känsligt för indisk musik. One could say that one is conditioned to appreciate Indian music and not to appreciate Western music. Man kan säga att man är betingad till att uppskatta indisk musik och till att inte uppskatta västerländsk musik. But that in itself produces no disorder, no conflict. Men det skapar i sig själv ingen oordning, ingen konflikt. So it becomes just a part of my personality, Utan det blir bara en del av min personlighet. like the color of my skin. Som färgen på min hud. It doesn't create any disorder unless I give tremendous importance to the color of the skin. Det ger inget problem om inte jag ger en oerhört stor betydelse vilken färg jag har på huden. Or feel that it is superior or inferior to some other color. Eller känner att det är överlägset eller underlägset någon annan hudfärg. Then if I think like that, I create racism. Om jag tänker så, då skapar jag rasism. And similarly, I can think Indian music is the most superior music. På samma sätt kan jag tänka att indisk musik är den högsta musiken. And feel proud of it and therefore not learn any other music. Och känner mig stolt för detta och därför inte lära mig någon annan musik. And I block myself, I block my learning. Då blockerar jag mig själv och hindrar min lärdom. I limit my sensitivity, Jag begränsar min känslighet, my understanding, min förståelse. by calling myself Indian and saying I will only learn what is in the Indian texts.
Genom att kalla mig själv indisk och säga att jag ska bara lära mig det som står i den indiska texten. So all that becomes just a creation of our own thinking. Allt sådant är bara skapelser av våra egna tankar. It becomes so for me if I think so. Så blir det för mig om jag tänker så. But it can be changed Men det kan förändras. because my thinking can change. Och mitt tänkande kan ändras. And that's what happens when you come upon wisdom. Och det är vad som händer när man kommer till visdom. The way you think changes. Hur man tänker ändrar sig. And that's a real transformation. Och det är en verklig transformation, en förvandling. Because the way you feel towards your colleagues, towards the world, towards life, actually changes. För så som du tänker mot dina medmänniskor eller världen eller mot livet, det förändras. So how to come upon this self-knowledge, which is the source of all wisdom? Så hur ska man komma till denna självkännedom som är källan till all visdom? After all, this body, this brain, and the program in the brain is all a result of the past which has already happened. Det är klart att allt detta med kroppen och hjärnan är resultat av vad som har hänt i det förgångna. I was born in a Indian Hindu Brahmin family, Jag föddes i en indisk brahminfamilj brought up in the beliefs and the culture of that family. och växte upp i troenden på den familjens uppfattningar och kultur. Which was modified somewhat by theosophical thinking. Och detta modifierades något av teosofiskt tänkande. Then I learned physics, Sen lärde jag mig fysik and all that knowledge of physics sits there in my brain. och all kunskap i fysik sitter i mitt huvud. And also all the psychological experiences from childhood till now. Och så är det också med alla psykologiska erfarenheter från min barndom upp till nu. That means not only the memory of the physical pains and pleasures which one has experienced, Alltså inte bara minnen av fysiska smärtor och njutningar som jag har upplevt. but all the psychological pains and pleasures, the insults and the hurts and the flattery. Utan också alla psykologiska erfarenheter på gott och ont som jag har varit med om. All that was also recorded by the brain. Och så allt detta har registrerats i hjärnan. Of course, not everything stays in memory. Memory is selective, as you can see for yourself. Det är inte så att allting fastnar i minnet, utan minnet är utväljande som man kan se själv i sitt eget. Some things I remember and some other things I have forgotten. En del saker kommer jag ihåg, andra saker har jag glömt. So that the brain records selectively. Så hjärnan väljer vad som ska kommas ihåg. But all that is past, all that has already happened. Men allt sådant är i alla fall förgånget, det har redan hänt. And all that is stored in the memory in my brain. Och det är lagrat i hjärnans minne. And my thinking is a product of all that. It arises out of that memory. Och mitt tänkande är en produkt av allt detta. Det uppstår ur detta minne. Therefore, my thought is not free from my conditioning. Därför är min tanke inte fri från min betingning. And my thinking is influenced by my conditioning, my particular culture, my particular past. Och mitt tänkande är påverkat av mitt särskilda förflutna. And therefore, my thinking is subjective. Och därför är mitt tänkande subjektivt. And I cannot rely on my thinking to arrive at the truth. Och jag kan inte lita på mitt tänkande för att komma till sanning.
Because we said the other day that truth comes into existence when a consciousness perceives what is the fact without any distortion. För vi sa att häromdagen att sanning blir förnummen när medvetandet ser ett faktum utan förvrängning. We call that an insight, a direct perception. Vi kallar detta en insikt eller en direkt förnimmelse. We said that all great discoveries in science Och vi sa att alla stora upptäckter i vetenskapen have been made like that, har uppstått på det sättet. as a flash of insight which penetrated into the unknown Som en glimt av insikt som tränger in i det omedvetna. picks up a truth that was not known and brings it into the known. Och tar upp någonting som inte var känt och för in det i det kända. And then uses language or mathematics to communicate that truth to others. Och använder sedan språk och matematik för att förmedla detta till andra. So there is this mysterious process by which the human consciousness can perceive what is true. Så det finns en mysteriös process genom vilken det mänskliga medvetandet kan förnimma vad som är sant. Through a leap of perception Genom ett hopp i mottaglighet which is not a thought process. som inte är en tankeprocess. So if I notice that my thought is not very reliable, Så om jag lägger märke till att min tanke inte är särskilt pålitlig, then I begin to doubt my opinions. då börjar jag att betvivla mina åsikter. I'm no longer sure of them, Jag är inte längre säker på dem. and I don't identify with them. Och jag identifierar mig inte med dem. And I don't wish to propagate them because I may be propagating illusion. Jag vill inte göra propaganda för dem, för jag kanske bara gör propaganda för en illusion. And I have seen the importance of perceiving the truth rather than of propagating illusion. Och jag har sett vikten av att sprida sanning snarare än illusioner. And I am aware of the danger of illusions, Och jag är medveten om faran av illusioner. that they produce disorder, they produce division, hatred, sense of insult and anger. Att de skapar åtskillnader, motsättningar, förargelser, konflikter och oordningar. They produce, in short, they produce disorder in our consciousness. Alltså de skapar osäkerheter och oordningar i vårt medvetande. We saw several examples of that yesterday, so I won't go into that again unless you want me to in the question hour. Vi tog upp flera exempel på detta igår, så jag ska inte återvända till det nu, med mindre ni tar upp detta under frågetimmen. So being aware of the fact that my thought process is not a reliable instrument for the quest of truth. Så att om jag är medveten om sanningen, att min tankeprocess inte är ett tillförlitligt instrument i processen mot sanning. Because it's colored by my beliefs, my opinions, my conditioning. För att det är färgat av mina trosuppfattningar, mitt förutvarande liv. I ask myself, is there any other instrument? Is there any other faculty in my consciousness which is not based on thought? Frågar jag mig själv, finns det någon annan förmåga i mig själv? Någonting annat än tanken, som inte alltså är grundat på tanken. And one can examine if one's feelings are free of conditioning. Och man kan undersöka då om ens känslor är befriade från att vara betingade, styrda av det förflutna. And it is easy to notice for oneself Och man kan lätt lägga märke till själv that one's emotions are also conditioned.
att också ens känslor är betingade. And they are greatly influenced by our thought process. Och de är i hög grad influerade av våra tankeprocesser. The emotions affect the thinking, and the thinking affects the emotion. Känslorna påverkar tankarna och tankarna påverkar känslorna. So it's really an integral process of thought feeling, if you like. Så det är en integrerad process av tankar och känslor. But we like to discuss about thoughts separately from feelings for the sake of communication. Men för kommunikationens skull så skiljer vi mellan känslor och tankar. But they always go together. Men de går hela tiden tillsammans. And indeed, one's feelings can arise from a lot of illusion in one's mind. Och det är ju så att ens känslor kan uppstå ur en massa illusioner i ens sinne. If, for example, a particular actor has always acted as a villain in movies, Om till exempel en skådespelare alltid har spelat rollen av en brottsling i filmerna, then my mind associates that face with evil. då associerar det ansiktet mitt medvetande med ondskan. And when I see another human being whose face is resembles the face of this actor, Och när jag ser en annan människa vars ansikte påminner om den här skådespelaren, it produces this feeling that this man is evil. så framkallas känslan att den här människan är ond. So it's some kind of association with an image which is in my mind. Så det är alltså en associering med någonting i mitt sinne. And it may be totally false. Och det kan vara totalt felaktigt. But it may make me feel that intuitively I know that this man is evil. But it may all be just a illusion, coming from illusion. Jag kan få en intuitiv upplevelse av en intuition att den här människan är ond, men det kan vara en villfarelse, en ren illusion i mitt sinne. So I discover that my feelings, my likes and dislikes are also a most unreliable basis for determining what is true and what is false. Så jag upptäcker då att mina intryck också är mycket otillförlitliga i att bestämma vad som är sant eller falskt. So is there some other faculty in our consciousness other than thought and emotion? Finns det då någon annan förmåga i oss annat än tanke och känsla? I look into that question and I find, yes, we do have the faculty of awareness. Jag har gått in i den här frågan och jag har funnit att ja, det finns en förmåga av medvetenhet. Which is not neither a thought process nor a feeling process. Som inte är vare sig tänkande eller kännande. It is intrinsic to consciousness. Den ligger i medvetandet. A child is born with it. Ett barn föds med det. When we are unconscious, we are not aware. När vi är omedvetna, då är vi inte medvetna. But as soon as we are conscious, we are aware. Men så långt som vi är medvetna, alltså har medvetande, då är vi medvetna. Even though we may not be thinking about what we are seeing. Även om vi inte tänker på vad det är vi ser. So awareness, not a thought process. Så medvetenhet är inte en tankeprocess. For instance, right now my thought process is trying to communicate the meaning which I want to communicate to you. Nu arbetar till exempel mitt medvetande med att formulera meningar i vad jag vill säga till er. And it's engaged in finding the right words in my memory to create sentences.
Och det håller på med att försöka hitta rätt ord ur mitt minne för att skapa meningar. But I am aware of the light in this room, I am aware of all of you, I am aware of Jag är medveten om ljuset i rummet och om oss alla. I'm aware of much more than what I am thinking about. Jag är medveten om mycket mer än vad jag tänker på. In the same way, when we look at a tree, På samma sätt när vi ser på ett träd we observe the whole tree. We are aware of the whole tree. observerar vi hela trädet. Vi är medvetna om hela trädet. But if I have to describe it to you, I describe the leaves and the flowers and the shape and the stem and the roots bit by bit. Men om jag ska berätta detta för andra, då måste jag hålla på med löven och grenarna och stammen och roten, steg för steg. So there is a fundamental difference in the thought process and in awareness. Så det finns en fundamental skillnad i tankeprocess och medvetenhet. Thought process is necessarily analytical. It will describe things fragmentarily, bit by bit. Tankeprocessen är till sin natur fragmentarisk och analytisk. Den tar en sak i sänder, lite i sänder. Whereas awareness is more holistic. It takes the whole tree in and produces this sense of beauty. Medan medvetenhet är holistisk. Den tar in hela trädet och upplever helheten av skönhet. And it can be aware also of the thinking. Det kan också vara medvetet om tänkande. And that is what really distinguishes us from a computer, Och det är vad som verkligen skiljer oss från en datamaskin. which also has memory and is capable of thinking. Som också har minne och som inte kan skiljas från tänkande. But the computer is not aware that it is thinking, whereas I am aware that I am thinking. För datamaskinen är inte medveten om att den tänker, men jag är medveten om att jag tänker. So can I watch my thought process Kan jag alltså iaktta min tankeprocess, my feelings and whatever is happening in my consciousness, mina känslor och vad som pågår i mitt medvetande, be aware of them, vara medveten om dem and use the thought process only to ask questions, och använda tankeprocessen bara för att ställa frågor, but not to answer them. men inte att besvara dem. Because the answers given by thought are not reliable as truth. De svar som kommer av tanken är inte tillförlitliga för sanningen. But thought has the value for communication, Men tanken har sitt värde för att kommunicera and also for creating the question in the mind. och också för att framställa frågorna i sinnet. And the question is very important because you can just observe without a question and then there is no learning that takes place. Och frågorna är mycket viktiga, för man kan ju iakttaga utan frågor, och då är det inget lärande som äger rum. Like millions of people must have seen an apple fall from a tree. Som det måste ha varit miljoner människor som har sett ett äpple falla från trädet. But because Newton saw it with a question in his mind, Men på grund av att Newton såg detta med en fråga i sitt sinne, he discovered the law of gravitation. upptäckte han gravitationslagen. So you need a question and observation. Man måste alltså ha både fråga och iakttagande. The question usually comes from the thought process. Frågan kommer i allmänhet ur tankeprocessen. But if you use the thought process for answering the question, you are trapped in your conditioning. Men om du använder tankeprocessen för att hitta svar på frågan, då spårlägger du frågesättandet. And the answer becomes subjective. It becomes my answer.
Och svaret blir då subjektivt, det blir mitt svar. My opinion, which is based on my likes and dislikes. Min åsikt som beror på mina tyckanden och otyckanden. And is therefore unlikely to be true. Därför är den sannolikt inte sann. So can I be aware of all this? Kan jag då vara medveten om allt detta? Use the thought process for creating questions, Använda tankeprocessen för att ställa frågor, but not for answering them. men inte till att svara på dem. But look for the answer Men att se till svaret through direct perception genom en direkt förnimmelse within my consciousness, i mitt medvetande. because the entire phenomenon Ty hela fenomenet occurs in my consciousness uppkommer i mitt medvetande in relationship. och i förhållanden. So, in relationships, one can look at the way one's consciousness is functioning. Så i samband med förhållanden kan man se hur ens medvetande fungerar. And observe it and learn from observation Och iakttaga detta och lära sig ur seendet. without creating judgments, conclusions, Utan att skapa opinions. bedömningar, slutsatser eller åsikter. Like a scientist observes a phenomenon when he wants to understand that phenomenon. Så som en vetenskap observerar ett fenomen när han vill förstå fenomenet. If a scientist wants to learn about a fish, Om en vetenskapsman vill lära sig om fisken, he observes the fish very carefully. iakttar han fisken mycket noga. How is it born? What does it eat? How does it swim? Hur kommer den till stånd? Hur äter den? Hur simmar den? How does it get its energy? Hur får den sin energi? How does it sleep? Hur sover den? And so on. How does it reproduce? Och hur fortplantar den sig? So it's just observing whatever is taking place. Så den bara observerar allt som äger rum. But he is not judging the fish and saying it's a stupid fish, it's a very good fish, it should be doing this, it should not be doing that. Men den bedömer inte fisken. Säger inte att det är en bra fisk eller en dålig fisk, men den skulle göra sig eller så istället. So can I observe myself like that, actually? Kan jag alltså observera mig själv på det sättet? See the På ett faktiskt sätt. see the causation, the cause and effect relationships of what is happening in my consciousness, Och se orsaks- och verkansförhållandet. Se vad som pågår i mitt medvetande. without interfering with it with your will. Utan att lägga sig i detta med viljan. Because if you say, I like this, I don't like this, and I want to control this and so on, you interfere with the operation of your consciousness. För att om man bedömer det hela och tar ställning till det, och det här tycker jag om, det här vill jag inte, då går man in i ett kontrollerande, ett styrande som gör att man lägger sig i processen. And you're trying to understand a certain phenomenon which is taking place within your consciousness. Och du försöker då förstå ett fenomen som äger rum i ditt medvetande. You may call it understanding yourself. Man kan kalla det för att förstå sig själv. But because yourself is not different from another, Men eftersom ditt själv inte är annorlunda än en annans, when you deeply perceive a certain truth within your consciousness, när du djupt uppfattar en viss sanning i ditt eget medvetande, it is not just true for your consciousness, but it is true for human consciousness. så är det inte sant bara för ditt medvetande, utan det är sant för alla mänskliga medvetanden. Because we said yesterday that the consciousness functions exactly the same way in all of us. För vi sa igår att medvetandet fungerar exakt på samma sätt hos var och en.
What you are desiring may be different from what I am desiring. Det som du begär kanske är något annat än vad jag begär. But the problem of desire is common. Men begärets problem är gemensamt. And the result of fulfillment of desire and non-fulfillment of desire is the same for you and for me. Problemet med att ha ouppfyllda önskningar är samma hos dig och mig och alla andra. So, when I understand the way my consciousness functions, Så när jag förstår hur mitt medvetande fungerar, I understand the functioning of human consciousness. förstår jag det mänskliga medvetandets funktion. And therefore I begin to understand all other human beings. Därför börjar jag förstå alla andra människor. But you can't watch what is going on in the consciousness of the other person. Men du kan inte iaktta vad som pågår i en annan människas medvetande. So this is like your personal laboratory in which you understand human consciousness. Så detta är vad som pågår i ditt medvetande som ett uttryck för vad som pågår i alla andra medvetanden. So can I relate with myself in that way? Kan jag då stå i förhållande till mig själv på det sättet? Realizing that I am not what I had decided to be. Och inse att jag är inte det som jag har bestämt mig för att vara. I am the result of the past. Jag är ett resultat av det förgångna. And this phenomenon of my brain and its conditioning Och detta fenomen i hjärnan och dess betingning is something that is actually existing in this universe. är något som faktiskt existerar i detta universum. And needs to be watched and understood. Och som behöver iakttagas och förstås. The same way as everything else needs to be watched and understood. På samma sätt som allting annat måste iakttas och förstås. And I don't need to identify with it. Jag behöver inte identifiera mig med det. And I don't need to condemn it or justify it. Jag behöver inte heller fördöma det eller rättfärdiga det. So if I can have the patience Alltså om jag kan ha tålamod to watch myself in that way, och iaktta mig själv på det sättet. choicelessly, Utan att välja. without saying it should be so, it should not be so, Och utan att säga att det skulle vara si eller så. which becomes the interference of one's own opinions. Vilket innebär i så fall att ens egen åsikt lägger sig i. But look for the deeper causation in our consciousness. Men att upptäcka djupare orsakssammanhang i vårt medvetande. Then it's possible to go to the source of the illusion. Då är det möjligt att gå till källan för illusionen. And unless you go there and you perceive it as an illusion, Och med mindre du går in i det och uppfattar det som en illusion, it does not end. så tar det inte slut. If you interfere with it and you start controlling its effects, Om du lägger dig i detta och försöker kontrollera dess följder, then you affect your behavior, då påverkar du ditt beteende. but you do not come upon transformation of consciousness, Men du kommer inte till någon förvandling av sinnet, because medvetandet, the illusion continues. för illusionen fortsätter. And we said that the illusion is causing the disorder. Och vi sa att illusionen förorsakar oordningen. Therefore, controlling disorder is trivial activity. Därför är det en trivial aktivitet att försöka kontrollera oordning. It's like management of the ego. It will not eliminate the ego process. Det är som att styra jaget. Det kommer inte att ta bort jagprocessen. But if I watch the ego process, Men om jag iakttar jagprocessen, because after all it takes place within me, för att eftersom det ändå äger rum i mig själv, and I learn about it through watching myself, och jag lär om detta genom att iaktta mig själv. how does it arise? Hur uppstår det? What does it do to my relationships? Och vad gör det med mina förhållanden? What does this kind of thinking, the egotistic thinking, do to my life? Vad är det detta egoistiska tänkande gör med mitt liv? Watch it patiently without saying it should be there, should not be there.
iaktta detta med tålamod. Och säg inte att det skulle finnas eller det skulle inte finnas. Because if we become busy with controlling it, För om vi blir upptagna med att kontrollera och styra över det, the watching ends. då upphör And therefore one iakttagandet. never goes to the root of it. Och då kommer man aldrig till roten i det. So in a way, it's a very scientific approach to learning about oneself. Så på sätt och vis är det ett mycket vetenskapligt sätt att lära om sig själv. It is scientific not in the sense of doing the kind of experimentation which one is able to do in science. Det är vetenskapligt inte bara i att kunna utföra experiment som i vetenskapen. But it is scientific in the sense that it relies on questions. Men det är vetenskapligt på det sättet att det On not, beror på frågor on not answering the question quickly, och inte besvara frågorna snabbt. of watching oneself, which is like experimenting, Och det är vetenskapligt i att man iakttar sig själv som i ett experiment. of wanting to discern what is true and what is false. Och i att vilja skilja mellan vad som är sant och vad som är falskt. Without trying to modify anything. Utan att försöka modifiera någonting. You can approach this understanding of yourself in that way. Alltså du kan närma dig ditt förståelse av dig själv på det sättet. And from that, there is the possibility of coming upon a deep understanding of oneself. Och ur detta finns en möjlighet att komma till en djup förståelse av sig själv. And discovering what is false. Och upptäcka vad som är falskt. And therefore, I would call that an unlearning process. Och därför skulle jag vilja kalla detta för en... As children, we went through a learning process, which was accumulation of in memory. Alltså en process om att befria sig från lärande. Som barn har vi gått in i en lärdomsprocess. And that's a useful process because you need language, you need knowledge, and you need skills. Och det är en nyttig process för man behöver språk, kunskap och förmågor. But as we grow up, we also collect a lot of these cultural illusions and psychological complexes, which are illusions in the mind. Men när vi växer upp så tillskansar vi oss också många illusioner, alltså traditioner och normala föreställningar som är illusioner i våra medvetanden. So it is necessary that this learning process should be followed by a process of unlearning the false. Så det är nödvändigt att den här lärdomsprocessen följs av en process om att lära bort det falska. And when you see what is true and what is false, the false just drops away. Och när man ser vad som är falskt och vad som är sant i det falska, då försvinner det falska. And the corresponding disorder in consciousness, which was arising from that illusion, ends. Och motsvarande korrespondens i ens medvetande som uppstod ur detta förhållande tar slut. And that's a real transformation in consciousness. Och det är en verklig förvandling i medvetandet. It is growth in wisdom. Det är en tillväxt i visdom. So wisdom doesn't grow like knowledge continuously, like memory, Så att visdom tillväxer inte kontinuerligt så som minnet gör. because it's an unlearning process. Men det ligger också en... And the unlearning takes place every time you have a deep perception of what is true and what is false. Det är alltså en process av att lära av sig, ett avlärande. Och det äger rum i hela tiden när man skiljer mellan sanning och falskhet. But to do this, one has to be first aware that one doesn't know.
Men för att göra detta måste man först vara medveten om att man inte vet. And when you identify with your own opinions, with your own culture, with your nation and so on, Så när du identifierar dig med din egen kultur och din egen tradition och din egen identitet, you are identifying with a lot of illusion, då identifierar du dig med en massa illusioner. and you are sure of it. Och du är säker på det. You don't know that it is illusion, Du vet då inte att det är illusion and you are propagating it. och du propagerar detta. So that creates more disorder, more confusion in society. Så det skapar mera oordning och mera förvirring i samhället. So all that becomes part of ignorance. Så allt detta blir en del av okunnighet. You don't really know what God is, but you are propagating your idea about God. Du vet inte vad Gud är, men du propagerar din idé om Gud. Without knowing whether that is true. Utan att veta hur detta är sant. So you may be propagating an illusion. Så du kanske propagerar en illusion. In fact, truth cannot be propagated I själva verket kan sanning inte propageras. because the idea of the truth is not the truth. För att idén om sanning är inte sanning. We said that already, that truth lies at the level of perception. Vi sa redan detta att sanning ligger på en nivå av förnimmelse. So if one is aware of all that, Om man är medveten om allt detta, one asks oneself, då frågar man sig själv. what is blocking the perception of truth? Vad är det som förhindrar förnimmelse av sanning? After all, the truth is the fact. När allt kommer omkring så är And the fact, sanning the fakta. fact is something that exists, and it is the same, and it is eternal. Och fakta är något som existerar och som är evigt. These religious truths are as eternal as the scientific truths. Det religiösa sökandet är lika eviga som det vetenskapliga sökandet. So what is preventing me from perceiving the truth? Så vad är det som hindrar mig från att se sanning? Only my conditioning, Det är bara my own thought process. min betingning, min tankeprocess. If I am attached to it, Om jag är fästad vid den, if I see that that is the block, om jag ser att det är det som är hindret, why would I be attached to it? varför ska jag då vara fästad vid det? So first, if I am in quest of truth, Alltså om jag är i ett sökande efter sanning, and one must not assume that too easily, man får inte anta detta allt för lätt. because so long as this instinct of seeking pleasure and avoiding pain För att så länge som instinkten att söka njutning och undvika lidande is governing all our thinking and all our actions, styr över allt vårt tänkande och alla handlingar, you may say you are in quest of truth, but that itself becomes an illusion. så kan du tro och säga att du söker sanningen, men det kan också vara en illusion. Because very often one is seeking some sort of comfort, some sort of appreciation, some sort of agreement. För att mycket ofta söker man någon tillfredsställande, att man ska bli uppskattad, att man ska vilja överensstämmelse med andra människor. And therefore one is not really seeking truth. Och därför söker man egentligen inte sanningen. If you are dissatisfied with what is, you are seeking satisfaction. Om du är missnöjd med vad som är, då söker du tillfredsställelse. And then you are not really seeking truth. Och då söker du egentligen inte sanning. Because truth may be very disturbing. För sanning kan vara mycket störande. And unless you're willing to put up with the disturbance, you will not see the truth. Och om inte du är villig att ge upp med det som stör, då kan du inte se sanning. So my own mind blocks the perception. Så mitt eget sinne blockerar mottaglighet av sanning. It's a very curious situation, mysterious situation. Det är en mycket underlig och mysteriös situation. In a sense, I want to perceive the truth, På sätt och vis vill jag förnimma sanning. and I am myself in the way. Och jag står själv i vägen.
I'm myself in the sense that conditioned entity sitting in there. Jag själv som en betingad varelse som sitter där inne. And my brain, my mind, my thought process functions through that conditioned entity. Och min hjärna och min tankeprocess fungerar genom denna betingade varelse. So one has to discover what is the right place of thought. Så vi måste upptäcka vad är tankens rätta plats. Neither discard it and condemn it as evil, nor say it is everything that I have. Varken att lägga det åt sidan och förkasta det och säga att det är något dåligt, eller att säga att det är allt jag har. You have to discover where thought is useful, valuable, and where thought has no role. Man måste uppfatta områdena där tanken är nyttig, värdefull och andra områden där den inte har någon roll att spela. And that is what is self-knowledge. Och det är det som är självkännedom. You can never get it from a book, Det kan man aldrig upptäcka i en bok. and you can't get it from a guru, because there is no map telling you that so far thought is all right and after this thought should not be used. Och du kan inte få det heller av en guru, för det finns ingen karta som säger så långt är tanken bra och bortom den gränsen där är tanken värdelös. And that is why these truths are subtle. Och det är därför som dessa sanningar är subtila. And because they are subtle, they cannot be obtained through a book or through some guidelines. Och eftersom de är subtila kan de inte erhållas av någon bok eller någon riktlinje. They have to be perceived for oneself. De måste uppfattas av en själv. Take our relationship with desire. Ta vårt förhållande till begär. We all have desire. Vi har alla begär. Now in religious literature it is said that desire is the cause of all sorrow. I religiös litteratur sägs det att begär är orsaken till allt lidande. So reading that, if I start condemning desire, Så att när jag läser det och börjar fördöma begär, then when I experience sexual desire, I feel guilty. så när jag då upplever sexuellt begär, då känner jag mig skyldig. Because I say the book says that desire is the source of sorrow and I am experiencing desire. För att boken sa att begär är orsaken till lidande och jag upplever begär. So you have two problems now. One is the problem of desire, the other is the problem of guilt. Så nu har du två problem. Det ena problemet är upplevelsen av begär, det andra är upplevelsen av skuld. And you try to manage both. Och du försöker kontrollera båda två. And it becomes very complicated. Det blir väldigt komplicerat. Instead of that, can we just not form opinions about it? Kan vi då istället göra så att vi inte vill ha några uppfattningar om detta? But learn about it. Inquire about what is right relationship with desire. Utan lär oss om det och frågar oss om vad som är rätta relationer till begär. Without saying it should be there, should not be there. Utan att säga att det ska inte finnas eller det ska finnas där borta. Forget the book and your interpretation about the book. Glöm boken och glöm din tolkning av boken. Look at life Se på livet. and learn from seeing and from your own inquiry. Och lär ur ett seende och ur din egen förfrågan. So if I may take that example, Så att om jag tar detta som ett exempel. I ask myself, well, does desiring always create problems? Då frågar jag mig själv, är det så att begär alltid skapar problem? So I watch the phenomenon of desire in my consciousness. Så jag iakttar begärsfenomenet i mitt medvetande. And I noticed that desire is a very natural thing. Och jag upptäcker då att begär är en mycket naturlig sak. I feel like meeting my friend. Is that a desire? Jag tycker om att möta mina vänner, är det ett begär? I feel like going for a walk. Is that a desire? Jag känner för att ta en promenad, är det ett begär? Or is it only a wish? Eller är det bara en önskan? What is the difference between a wish and a desire? Vad är skillnaden mellan ett begär och en önskan? So I watch, I look at
and I see that wishes are innocent things. They don't produce any disorder in consciousness. Och jag ser då att önskningar är oskyldiga ting. De skapar ingen oordning i medvetandet. I wish to meet a friend, so if possible, I go and meet him. Jag önskar möta en vän, så att om det är möjligt så går jag och träffar honom. And I enjoy meeting him. Och jag tycker om att möta honom. But if I can't meet him, I do something else. It doesn't create any disorder. Men om jag inte kan möta honom, så gör jag någonting annat, och det skapar ingen oordning. But when I make the fulfillment of my desires the mission of my life, Men om jag gör mina begärstillfredsställelser till mitt livs mening, that means I become ambitious about the fulfillment of my desire. alltså att jag blir ambitiös i att uppnå begärstillfredsställelse, Then it becomes like an addiction. då blir det som en tillvänjning. And if it is not fulfilled, I feel restless. Och om det inte uppfylls, då blir jag rastlös. And either I am frustrated because I can't fulfill it, Och antingen blir jag då frustrerad för att jag inte kan uppfylla det, or I concentrate all my energies on fulfilling, eller jag lägger i all min energi i att fullfölja detta, which creates its own complications, vilket skapar sina egna because komplikationer. then I'm using time to go in a particular direction. För då använder jag tid till att gå i en viss riktning. And if anything comes in the way, I'll sweep it aside. Och om någonting kommer i vägen, då lägger jag det åt sidan. And from that comes violence. Och ur detta kommer våld From that comes inattention. och ouppmärksamhet. So I'm learning about all this by asking myself and watching myself. Så jag lär om detta genom att iakttaga mig själv. And I see that as soon as I begin to insist on the fulfillment of my desire, Och jag ser att så länge jag är angelägen om att fullfölja mina begär, it begins to create disorder in consciousness. då börjar det skapa oordning i mitt medvetande. So I ask myself, from where does this insistence come? Och jag frågar mig själv, varifrån kommer denna starka inriktning? Is it possible to hold all desires also like wishes? Det är möjligt att hålla också alla begär såsom önskningar. If they can be fulfilled, I have no objection to fulfill them. Om de kan fullföljas, uppfyllas, då har jag inte emot att göra det. If they cannot be fulfilled, I'll let go. Om de inte kan det, då släpper jag det. And I notice that when I insist on the fulfillment of a desire, Och jag lägger märke till då att när jag insisterar på att ett behov ska uppfyllas, that's the same as being an alcoholic. då är det samma som att vara alkoholist. Because the alcoholic is also saying, I must have my bottle. För att också alkoholisten säger, jag måste ha min flaska. That's the only problem. Det är enda problemet. And I'm like him too. When I say I must fulfill my desire, Jag är precis som honom när jag säger att jag måste uppfylla mina begär. whether it's the desire for money or for sex or whatever. Om det är begär efter pengar eller sex eller vad än det är. So from where does this insistence come? That I must fulfill my desire. Varifrån kommer den här fasta inriktningen att jag måste uppfylla mina begär? It is that insistence which is the ego, Det beror på att det är just den här inriktningen som är jaget which creates the disorder. som skapar oordning. But if I can hold all desire, I can relate with all desire like I relate with wishes. Men om jag kan relatera till alla begär på samma sätt som till önskningar, Then they don't create any disorder. då skapar de ingen oordning. So I have to watch myself. I have to learn about this. It's an art. Så jag måste iakttaga mig själv, jag måste lära mig om detta. Det är en konst. In art, you can't learn art just from a book. I konst kan man inte lära sig om detta
från en bok. There is no guidelines for making a beautiful picture. Det finns inga riktlinjer för hur man gör en vacker tavla. But a beautiful picture can be made. Men en vacker tavla kan göras. You have to have that sense of beauty. Du måste ha denna känsla för skönhet. Then the technique and the canvas and which brush to use and which paint has significance. It can help you to make the picture. Och då kan duken, penseln och färgmaterialet vara till nytta för att hjälpa till att få fram tavlan. But if you don't have the sense of beauty within, there is nothing there to express. Men om du inte har känslan för skönhet i dig, då finns det ingenting där som ska uttryckas. And just learning the techniques from the book will not make a beautiful picture. Och att bara lära sig tekniken från boken kommer inte att åstadkomma tavlan. It's the same way with life. På samma sätt är det med livet. The wisdom is the spirit, this understanding, this whole approach to life. Visdom är andan, denna sättet att närma sig livet. Which demands this self-understanding, self-knowledge. Som kräver denna självförståelse, självkännedom. Without that, you put sex in a different place, you put thinking into a wrong place, you put work into a wrong place, you put desire into a wrong place, you place pleasure into a wrong place, and then life becomes so complicated. Utan sådan självkännedom så sätter man pengar på ett särskilt ställe, sex på ett annat ställe, begär på ett tredje ställe och njutning på ett annat ställe och lidande på ett annat ställe, och därför blir livet så oerhört förvirrat. So can I discover for myself what is the right place of everything in my life? Så att kan jag själv upptäcka vad är rätt plats för varje sak i mitt liv. Not just collect opinions as to what is good, what is bad. Inte bara samla uppfattningar och åsikter om vad som är bra och vad som är dåligt. Because those opinions are conditioned things. För de åsikterna är betingade till. Somebody will say vegetarianism is good, somebody else will say non-vegetarianism is good. En del säger att vegetarism är bra, andra säger att icke-vegetarism är bra. Somebody will say it's good to be married, somebody will say it's not good to marry. En del säger att det är bra att vara gift, andra säger att det inte är bra att vara gift. And somebody will say women should show their arms, or somebody will say no, they should cover themselves. En del säger att människor ska visa sina armar, andra säger att man ska täcka armarna. So opinions are always subject to conditioning, to culture, and therefore they are not truths. Och åsikter är alltså alltid betingade av kulturella ting och av det förgångna och är därför inte sanning. So a man who is in quest of truth, not interested in opinions. Så att en människa som är i ett sökande av sanning, han är inte intresserad av åsikter. Not interested in the sense, he's looking for facts, and opinions are not facts. Han är inte intresserad av åsikter eftersom han är intresserad av fakta och åsikter är inte fakta. Therefore they are not important things. Och därför är de inte viktiga. You can take them as questions to find out if that opinion is true or not. Man kan ta dem som frågor och undersöka om åsikten är sann eller inte. Now, that's true of all opinions, whether they are in your friend's head or in your own head. Så är det med alla åsikter. Om de är i dina vänners huvuden eller i ditt eget huvud. So, can I relate with the opinions in my head the same way as I relate with my friend's opinions? Kan jag då stå i relation till åsikterna i mitt eget huvud på samma sätt som jag står i relation till dem i en annans huvud? Without calling them my opinions. Utan att kalla dem för mina åsikter. Because the moment you call it my opinions, they assume tremendous importance in consciousness. För när du kallar dem för dina åsikter, då antar de stor betydelse i ditt eget medvetande. For the same reason for which my body, my family, my nation, my culture assumes a tremendous importance. Av samma skäl som min kultur och min erfarenhet antar väldigt stor betydelse. And that tremendous importance is an illusion. Och denna väldiga betydelse är en illusion. We saw that yesterday. Vi såg det igår. So one is saying that the right relationship to oneself Så man säger då att ens rätta förhållande till sig själv
may be the same as the right relationship to nature and to fellow human beings. Kan vara detsamma som ens rätta förhållande till naturen och medmänniskor. Which is just to be a friend to oneself. Som är att bara vara vän med sig själv. Neither identify with this fellow, this conditioning. Att man varken identifierar sig med ens betingning, nor condemn it or och inte heller fördömer det, oppose it, eller står i motsats till det. but just be a friend. Utan man är vän med det. You have to live with yourself. Man måste leva med sig själv. There is no option. Det finns inget val. You can perhaps divorce your wife, but you can't divorce yourself. Du kan skilja dig kanske från din fru, men du kan inte skilja dig från dig själv. And if I have to live with this chap, I better understand this chap. Om jag måste leva med den här killen, då måste jag förstå den här killen. And I better befriend him. Och jag måste bara vända honom. So I must help him get over these illusions he has collected. Så jag måste hjälpa den här killen att komma över sina illusioner som han har samlat på. A true friend is someone who neither supporting you nor opposing you. En sann vän är en som varken stödjer dig eller står i motsats till dig. So I also look at this chap a little kindly. Så jag ser också på den här killen lite vänligt. But I don't have to identify with him and make it my mission to fulfill all his desires. Men jag behöver inte identifiera med honom och göra fullföljandet av hans begär till min uppgift. After all, when my child asks for ice cream sometimes, Till exempel när mitt barn ibland ber om glass. if I can get it and so on, and it's right, I give it to him. Jag kan få tag på glass och det är riktigt, då ger jag glassen. And another time, I deny it and I say no, not now. Ibland så vägrar jag att göra det, jag säger nej, inte nu. So can I treat this fellow the same as I treat my child? Kan jag alltså behandla den här killen i mig själv på samma sätt som jag behandlar barnet? If his desire can be fulfilled and if it is right, fulfill it. Om begäret är riktigt och det kan tillfredsställas så kan man göra det. If it's going to require a lot of violence and create a lot of disorder, let it go, deny it. Om det skulle skapa en massa våld och oordning och förvillelse, då vägrar man det, då gör man det inte. Then you're free. Då är du fri. So it's not a question of either condemning desire or extolling desire, or pursuing desire, but of just putting it in its right place. Så det är alltså inte en fråga om att förkasta begär eller att tillfredsställa begär, utan att sätta begäret på sin rätta plats. In the same way, you have to inquire and find out what is the right place of sexuality in life. Och på samma sätt måste man undersöka och komma underfund med vad som är sexualitetens rätta plats i livet. After all, plants have sexuality, animals have sexuality. They have not created such a big problem of the pig. För det är ju så att också djuren har sexualitet och de har inte skapat något stort problem av detta. And why has it become such a big problem for humanity? Och varför har det blivit ett så stort problem för mänskligheten? And you will see that the source of the disorder is the same. Man ser då att källan till oordning är densamma. Sexuality in itself is not a problem, Sexualitet är i sig själv inte något problem. but you combine it with the ego process, Men man förenar det med jag-processen. which is the desire for more and more pleasure for oneself, Som är ett begär efter mer och mer njutning själv. and a separation of myself from others. Och att man delar sig själv från andra. Then it becomes all this pornography and rape and Och då utvidgar det sig och blir all pornografi och våldtäkt. perversions and so on. Perversioner och så. Yeah. No, the animals don't indulge in that. Det håller inte djuren på med. But in our case, we have the capacity to do that, or we have the capacity to become celibate. Men i vårt fall så har vi möjlighet att hålla på med sådant. Eller att bli celibat. So you have to find out what is the right place of sex in my life. Så man måste själv komma underfund med. Vad är den rätta platsen för sex i mitt liv? Now there is no blueprint, Det finns ingen blå kopia. no map which tells you what is order.
ingen karta som säger vad som är ordning. But there is a way to detect Men det finns ett sätt att upptäcka when things are in disorder. när ting är i oordning. It will produce conflict. Det kommer då att framkalla konflikt. It will produce sorrow, frustration, fear. It will produce negative emotions within your consciousness, and they are very, very visible. Och det skapar då konflikter och oreda och sådana ting är mycket synbara. So every time I experience disorder in my consciousness, Så att när helst jag upptäcker oordning i mitt medvetande, it's telling me, Krishna, there is some illusion somewhere. så säger det till mig, hej Krishna, det finns någon oordning någonstans. Something which you are considering to be true is not true. Något som du uppfattar som sant är inte sant. Or something you are giving tremendous importance to is really not that important. Eller något som du lägger stor vikt i är inte så viktigt. And it's saying, find out. Och det säger, finn fram till detta, hitta vad det är. End the illusion and the disorder will take care of itself. Gör slut på illusionen och oordningen kommer att ta slut på sig själv. But if you just try to impose order on the disorder without coming upon the truth, without coming upon wisdom, Men om du bara försöker få slut på oordningen utan att upptäcka visdom och sanning, you will only create more disorder, more conflict. då kommer du bara att framkalla mera oordning och mera konflikt. And that is why this quest for wisdom is the quest for truth. Och det är därför som detta sökande efter sanning And the truth, är ett sökande efter visdom. and the truth is a very subtle thing, Och sanning är en mycket subtil sak. because it is this learning of what is need and when does it become greed. För det är ett lärande i vad som är behov och när blir det istället girighet. Where does wish turn into desire? När övergår önskan till att vara begär? What is the right place of sexuality? Vad är rätt plats för sexualitet? Where does love turn into attachment and dependence? Var övergår kärlek till att vara fästad och att vara beroende? And if you don't learn about all this by yourself, Och om du inte lär dig om allt detta av dig själv, i dig själv, but only form opinions, utan bara bildar åsikter, you throw away the baby with the bathwater. då kastar du ut barnet med barnvattnet. I remember once a question was asked to Krishnamurti. Jag kommer ihåg att en gång tillfrågades Krishnamurti. Someone asked him, Sir, how to cultivate detachment? Någon frågade honom, hur ska man kunna bilda, And he utveckla, And he said, att inte vara fästad? Sir, don't try to cultivate detachment. Och han sa, försök inte att uppodla, att inte vara fästad. You will end up cultivating indifference. Då kommer det att sluta med att du odlar upp likgiltighet. For the man who loves his wife and children passionately, För den man som älskar sin fru och sina barn med passion, there is hope that his passion may extend to the rest of humanity. så finns det hopp att hans passion kan utveckla sig till att omfatta resten av mänskligheten. For the man who does not even love his wife and children, there is no hope. För den som inte ens älskar sina barn och sin fru finns det inget hopp. That's why this business of creating an ideal and deliberately forcing oneself into the ideal does not work. Det är därför som plan för att tvinga sig till att utveckla dygder inte fungerar. Because you cannot come upon virtue through the exercise of will. För man kan inte uppnå dygd genom att uttrycka
The praktisera vilja. the exercise of will is a thought process. The decision is a thought process. Att utnyttja vilja i en tankeprocess. And that thought and that decision is coming from a conditioned mind. Och detta tankebeslutet kommer ur ett betingat sinne. Which has a lot of illusions in. Som har en massa illusioner i sig. So it will create more complications. Så det skapar mer komplikationer. The decisions of a confused mind create more confusion. Beslut av ett förvirrat sinne skapar mera förvirring. So what is important is not decisions and effort. Så vad som är viktigt är inte beslut och ansträngning. What is important is learning. Utan vad som är viktigt är att lära sig. Learning what is true and what is false. Lära sig vad som är sant och vad som är falskt. For that you have to live with a learning mind. Och för detta måste man ha ett sinne som är ett lärande. A learning mind is a mind that lives with observation. Ett sinne som lär sig är ett sinne som lever med iakttagande. Lives with questions. Lever med frågor. Not with conclusions and opinions. Inte med slutsatser eller åsikter. And is inquiring both scientifically and religiously. Och som ställer frågor. Både vetenskapligt och religiöst. Because it's interested both in understanding nature and in understanding oneself. För dess intresse ligger både i naturen och i en själv. So this religious mind this learning mind is the religious mind. Så detta sinnet av att lära sig är det religiösa sinnet. Come upon it and then go with it wherever it takes you. Att komma fram till detta och gå framåt med detta vart än det bär. That may be the right relationship with oneself. Det kanske är det rätta förhållandet till sig själv. Thank you, I think I'll end. Thank you very much, Krishna, all this talk you have given to us. And Gunnar Larsson, mycket bra översättningar. Jag är mycket tacksam för detsamma. I hope we have learned something out of there. Okay, I hope learned something about it. Hope is dangerous. Yeah, I have a question about the conditioning mind and how it is blocking our perception that you were talking about. Because our minds are conditioned and so through our brains, more or less, which is most both genetically and culturally determined. So my question to you is, do you think that we all have the same capability of perceiving truth, or do you think that some people are sort of colorblind or tone deaf? Some people can perceive more colors than others, some cannot perceive colors at all. So do you think there are differences also in our perception? Du säger det på svenska. Yeah, I will. So my question is, do you think we are... På svenska. Yeah, I will. Well, I will finish my question first. So do you think that we will... It is that some people have it's almost impossible for them to perceive sort of larger or greater reality than others, and vice versa. Okay, now in Swedish. Frågan gäller om det finns olikheter i våra förmåga att förnimma verkligheten. På samma sätt som att vissa människor är mer musikaliska än andra. Vissa människor är färgblinda och kan inte se färger. Finns det de som inte heller kan förnimma en större verklighet? Kan ha en religiös upplevelse till exempel. Finns det skillnader hos människor som inte går att få bort bara genom vårt tänkande? Yes, I think that's important to examine that question.
Jag tror det är viktigt att undersöka denna fråga. You see, all of us are a little different from each other, and all of us are also very similar. Alla oss är olika varandra, men också mycket lika varandra. Every human being can learn physics, but not every human being can become Einstein. Alla människor kan lära sig fysik, men alla kan inte bli som en Einstein. Every human being can play tennis, but not everybody can become Björn Borg. Alla kan lära sig tennis, men alla kan inte bli som Björn Borg. So you reach your own level of saturation. Så man uppnår sin egen nivå av tillfredsställelse. It's true also in music, in art. You try anything and you will find you can improve up to a point, and then you reach your point. Det är sant också så med musik, att man kan utvecklas till en viss nivå och sen har man uppnått sin högsta nivå. So I think even in this field of self-knowledge, Jag tror att det är samma med området för självkännedom. every human being can grow in wisdom Alla kan växa i visdom by observing himself and learning about himself. genom att iakttaga sig själv och lära sig om sig själv. But you cannot say where he will end. Men du kan inte säga var han ska sluta. In other words, we can all come upon this learning mind. Vi kan alltså inte upptäcka detta lärande sinne. But to what extent it will free us is not definite. Men i vilken grad det kommer att befria oss, det är inte förutbestämt. You see, the illusions in our mind go all the way from very superficial, like superstitions, Alltså illusionerna i våra sinnen går hela vägen i fråga om vidskepelser. almost anyone can free himself from superstitions. Nästan vem som helst kan befria sig från vidskepelser. And the corresponding fears and so on will go away. Och då försvinner de korresponderande But upplevelser av fruktan och så vidare. cultural illusions are more difficult than superstitions. Men kulturella vidskepelser är svårare än enklare. But still, not very difficult to see through. To see through nationalism and religious division, etc. Men det är ändå inte så svårt att se igenom religiösa och andra vidskepelser. And then the psychological illusions as hurts and delights which are remembered and Sedan kommer psykologiska åtskillnader som att man är sårad och desillusionerad. or what psychologists call complexes, Eller som psykologer kallar för komplex. which may come from our experiences in childhood or later. Som kan uppstå ur våra erfarenheter i barndom eller senare. And they produce a lot of disorder. De framkallar mycket oordning. They are more difficult to break through. De är svårare att tränga igenom. And then deeper still is this feeling of being a separate me, separate individual. Och djupare är frågan att man är en avskild, separerad människa. You may never come to that. You may never feel one with the tree or have a mystic experience. Du kanske aldrig kommer till detta. Du kanske aldrig upplever att du är ett med trädet eller får en mystisk erfarenhet. So it lies at different levels of our consciousness. Så det ligger på skilda nivåer i våra medvetanden. The important thing is to live with this inquiry Den viktiga saken är att leva med detta frågande. and to live with the learning mind. Och att leva med det lärande sinnet. And not measure how far one has gone. Och att inte mäta hur långt man har kommit. And not compare with another. Att inte jämföra sig med en annan. Because you can compare with a man like Krishnamurti and you will never get it. Och du kan jämföra dig med en man som Krishnamurti och du kommer aldrig dit. He writes things like there is an awareness that cuts right through sleep.
Han talar om ett medvetande som går rakt igenom sömnen. I have no idea what he's talking about. Jag vet inte vad han talar om. I stay with that as a question. Men jag har detta som en fråga. He says, once you have understood your conscious mind, Han säger att när du en gång har förstått ditt medvetna sinne, the subconscious begins to manifest in the conscious. kommer det omedvetna att uttrycka sig i ditt medvetna. And it can be observed and understood the way the conscious is understood. Och på samma sätt kan detta upptäckas, undersökas och upptäckas på samma sätt som medvetandet undersöks. And there is no clear division between the conscious and the subconscious. It is one. Och det finns ingen klar åtskillnad mellan det undermedvetna och det medvetna. And you can come upon a completely silent mind. Och man kan komma till ett helt tyst sinne. And even dreams end. Och då slutar till och med drömmarna. So, apparently, I consider him to be a person who has inquired very deeply, gone very far. Jag betraktar honom som en person som har ställt djupa frågor och kommit mycket långt. He is in the field of self-knowledge what Einstein is to the field of physics. Han är i fråga om självkännedom vad Einstein var i fråga om fysik. But what is important is that we begin from where we are. Men det viktiga är att vi börjar där vi befinner oss. And we knock at the door at which we are standing. Och vi knackar på den dörren där vi står. And not speculate about the door at which Krishnamurti is standing. Och inte spekulera i dörren som Krishnamurti står vid. Because speculation is just a distraction. It has no value. Och spekulation är bara en distraktion, det har inget värde. If I am experiencing jealousy, conflict, frustration, I deal with that. Om jag upplever avundsjuka, girighet, konflikt, då håller jag på med det. But I want to end it through the ending of illusion, not control. Och jag kommer att göra slut på det genom att göra slut på illusionerna, inte genom kontroll. So you begin from where you are. If you don't begin, you don't get anywhere. Så du börjar där du står. Om du inte börjar där, då kommer du ingenstans. It's not very useful to speculate what happens after death, or is there reincarnation there or not. You are nowhere near asking those questions. You are still caught up in the ego process. Det är ingen idé att spekulera i vad som händer efter döden eller om det finns reinkarnation. För att du står här nu och det andra har inte med det att göra. To me, it's like saying you haven't learned Newtonian physics and you are asking questions about quantum mechanics. It won't make sense. För mig är det som att har du inte lärt dig grundkunskapen i fysik så är det ingen fråga, är det inte tal om att fråga sig om kvantmekanik. So, if one of us is capable of this inquiry and capable of coming upon self-knowledge, don't put limits on yourself. Så det handlar om att var och en får börja där han står och inte sätta gränser för sig själv. Just keep, and it is necessary to end disorder, Det är nödvändigt att göra slut på oordning. both for one's own life and for society. Både för egen del och för samhället. Therefore, we must all do it, and therefore it should be part of education. Därför måste vi alla göra det och därför måste det vara del av utbildning. But obviously, there would be differences between individuals. Men det är klart att det skulle vara blir skillnader mellan individer. Those are genetic. Det är genetik. But that's part of. You have to accept, like I have to accept the skin color as it is. If I object to this skin color, I create problems. Det är på samma sätt som att jag måste acceptera min hudfärg. Om jag har förutsättningar till min hudfärg, då skapar jag problem. It's not important that we should be Krishnamurti. Det är inte viktigt att vi skulle vara som Krishnamurti. This comparison with him is another problem. Att jämföra sig med honom är ett annat problem. But it's important for me to deal with life and learn about life. Det är viktigt för mig att lära mig att syssla med livet och lära mig om livet. Irrespective of whether I'll get there as far as he got or not.
You never know. You may go beyond or you may. Oberoende av om jag kommer att bli som Krishnamurti eller inte. Kanske jag blir, jag kanske går bortom. That's what I meant when I said, come upon the learning mind and then wherever it takes you. Vad det jag sa när jag säger att komma fram till lärandets sinnelag, vart än det bär. That's your fate. You have to accept it. Det är ditt öde, det måste du acceptera. French. Ja. You used the word be aware and be conscious. And I wonder if there is any difference between them. It's different. Because in Swedish we translate it in just one, the same word. Yes. Det är frågan om awareness och att vara medveten, conscious. Det är olika ord som ofta översätts med samma ord på svenska. Yeah. See, even in English, these words are not precisely defined. Inte ens på engelska är de här orden precis definierade. What I mean is that awareness is not a thought process. Vad jag menar är att medvetenhet, vakenhet inte är en tankeprocess. Even animals are aware of their environment. Också djur är uppmärksamma, medvetna om sin miljö. But they perhaps don't have the capacity to be aware of their own consciousness. Och de kanske inte kan iaktta och vara medvetna om sitt eget medvetande. I don't know. I'm not an expert in on animals, but it seems so. Jag vet inte detta, jag är inte expert på djur, men det tycks vara så. But in our case, we can be aware of outside world, and we can also be aware of our thinking and our emotions and what is going on inside our consciousness. Men i vår värld kan vi iaktta vad som pågår i våra egna medvetanden. But when you're unconscious, you have no awareness. When they put you in hospital, you are alive, but you are unconscious. Men när du är omedveten har du ingen varseblivning om detta. Du hamnar på sjukhus omedveten, så är du levande men omedveten. So that I'm using the word awareness in that sense. Så jag använder ordet awareness på det sättet. It is, to me, it is a innate or intrinsic quality of of consciousness. Alltså för mig är det en inneboende funktion, förmåga i medvetandet. But then there are other things, other phenomena which take place within consciousness. Och sen finns det andra ting som äger rum i vårt medvetande. Which are thoughts and emotions and so on. Som är tankar och känslor och så vidare. So that whole thing is our consciousness phenomena. Så hela denna saken är ett medvetet fenomen. But awareness is neither thought nor feeling. Men medvetande är varken tanke eller känsla. Awareness kan ju också vara att man har uppmärksamhet. Man har en vidgning, en öppenhet. Awareness, att sitta inifrån sig. Så vi har iakttagande, uppmärksamhet, medvetenhet, varseblivenhet. But you see, even awareness is sometimes used in the sense of knowing. Men awareness används också i betydelsen att veta. Because these words are not precisely defined. De här orden är inte exakt definierade. You can say, are you aware what is the capital of such and such a country? Vi kan säga vad som är du medveten om vad som är huvudstaden i det landet? And what you are saying is, do you know? Och vad du då säger är, vet du det? So I'm not using the word awareness in the sense of knowing or not knowing. Jag använder inte medvetenhet i betydelsen veta eller inte veta. But as watching, observing, Utan att iakttaga och observera. attention, Vara uppmärksam. which are in themselves not thought process. Som i sig själv inte är en tankeprocess. Thank you again to you that you have. Och tack så mycket alla som har kommit hit. Nu är det slut för det här gången.
Välkommen igen. Vi har All the best.